307 imate ett B och 1310 imate ett A. I en butik arbetar 5 män och 7 kvinnor. Hur stor är andelen män? Så totalt 5 män. 5 män. Och 7 kvinnor. Jag måste prata lite fortare. Vad är A? Det är 12 stycken som jobbar där. Hur säger män? Så har vi 5 tolftedelar. Och B har vi kvinnor 7 tolftedelar.